otroligt mycket ondare därför att allting var så mycket på en gång. Mm. Liksom. Och det var så tätt mellan veckorna och jag fick ingen och det gick så, allt gick så snabbt så att du vet, psyket ska med och allt ska med och kroppen kör och man är liksom, det var liksom kaos. Mm. Så att jag var ganska medtagen efteråt.